Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar, den här videon ska jag inte börja med att säga att jag är sjuk för att jag känner mig faktiskt frisk, tror eller ej. Jag har varit så pigg, har haft så mycket energi hela dagen och jag har liksom inte vetat vad jag ska göra med all den här nya energin jag har. Så att klockan är 20 över 12 och jag kan absolut inte sova nu. Jag är så pigg, jag har så mycket energi och jag tänkte att jag kan ta med er på en liten, vad ska vi kalla det här då? Ja, en liten rundvandring på mitt default konto på House Flipper. Det här är alltså det kontot där jag började spela. Sen har jag ju skapat ett nytt konto för att vi skulle spela in video och sådär. Sen var jag tvungen att skapa ännu ett konto för att vi... ja, det gick inte riktigt som planerat. Så jag har 3 stycken konton och jag spelar aktivt på det här och det första kontot jag skapade. Efter det här alltså, som mitt andra konto. Det var det jag menade. Här har jag mitt kontor på det här kontot. Och jag har gjort en... ja, vad ska vi kalla det? En trädgård i japansk stil. För att jag äger ett DLC som heter Garden Flipper, tror jag. Och då så kan man anmäla trädgården till huset till en trädgårdstävling och så finns det olika kategorier och så kan man få olika poäng och det ökar värdet på huset och sådär. Och jag tycker att det är jättekul. Ibland. Ibland är jag jättelat och gör ingenting. Och bara säljer det som det är. Så här ser det ut här. Jag kommer inte ihåg riktigt vad det var. Vi kan gå igenom det sen. För jag tänkte att jag ska sälja det här huset i den här videon. Jag har haft mitt kontor här jättelänge men jag känner att jag är kanske inte riktigt färdig men jag börjar känna mig klar för jag känner att jag har liksom ingen inspiration till det här huset längre. Är ni också så att ni gör någonting jätteintensivt och sen så bara, nej. Jag är så med det mesta. Inte mina djur, eller mina vänner, eller Star Stable, eller World of Warcraft, eller min man. Okej, nu när jag har listat det mesta som jag tänker att någon skulle kunna ta illa upp vid, för att det är inte det det handlar om, så kan vi gå vidare bara. Det mesta annars. Jag tänker att vi tittar lite i trädgården. Jag vet att det här står jättesnett. Jag vet. Om ni ser den här. Det här benet är liksom i muren. Det är typ inne på grannens tomt. Och jag såg inte det förrän i efterhand. Och jag bara, nej, jag orkar inte. För att grejen är att antingen så kan man inte, eller så är jag dum och förstår inte hur man gör. Jag tror inte att man kan flytta den här utan att sälja den och sätta ihop en ny. Och nu har jag ju liksom gjort det. Alltså det är lite grejer som inte är så här perfekta. Men jag känner att det får vara så. För att om jag börjar pilla med en liten grej här, då kommer jag sitta med det här i evighet. Alltså till exempel den här kanten här, den är inte jämn. Men det får vara så nu. Jag tänker att det får duga helt enkelt. Men ja, trädgården. Jag har lite grejer som är CCs, alltså som på Sims, om ni har spelat Sims. Nu är inte jag en Sims-expert, jag spelar knappt Sims längre sen jag började spela House Flipper. För att det enda jag var intresserad av i Sims var att bygga och fixa med husen. Och min dator blir jättevild av just House Flipper, jag vet inte varför. Så att det är min datorfläkten, en av fläktarna på mitt grafikkort är det, som låter sådär. Så jag tänker att ni kan tänka er att ni är utomlands, det är varmt och så är det asin som brummar i bakgrunden. Det är lite trevligare än att tänka att det är min dator som är vild. Jag ska flytta min mic. Jag har bara inte kommit mig för med att göra det än. Så ja, i alla fall. Men i Sims, där kan du ju ladda ner saker som andra har skapat som inte tillhör spelet liksom. Och det är samma sak på House Flipper. Och man gör det via workshopen på Steam. Så till exempel den här bilen. Jag tror också att det här lejonet kan vara en sån sak. Jag vet inte. Jag tycker att den är gullig, den är en liten kisse. Men bilen är i alla fall 100% säker på att den inte tillhör basspelet eller så. Den har jag laddat ner.
Här är mina fiskar förresten. Jag har några stycken. En sak som är lite tråkig är att det inte går att ändra färgen på balkongen. Eller så vet inte jag hur man gör. Det är en sån grej som jag hoppas att de uppdaterar. Det ska komma en tvåa på House Flipper. Jag har ingen aning om när. Det ska också komma ett nytt DLC där man kan ha en liten farm. Alltså snälla, hur mysigt. Och ni kommer få se. Jag kommer visa er när jag köpte. Men det är inte släppt än. De har sagt mars. Alltså mars i år. Och det är ju väldigt snart. Men jag vet inte om det är typ början, mitten, slutet. Vi får se. Men jag kommer att visa er. Jag tror att det är så här människor som blir påverkade av koffein känner när de har druckit energidryck eller kaffe. Det är typ en ny känsla. Jag har inte druckit någonting av det. Jag sitter här och dricker vatten. Jag tror bara jag har massor av energi som jag inte har haft när jag har varit sjuk. Men i alla fall, jag känner att ni har tittat lite på trädgården medan jag har babblat. Så nu tittar vi på huset. Här har jag lämnat saker. Alltså det är så här det ser ut när jag spelar. Jag bara dumpar grejer här och var. Jag bara, oj vad smutsigt det var. Bordet skulle nog vara så. Här är köket och här ser vi baksidan där vi var och gick. Ni som har ser en kanal här bakom. Alltså, eller jag tror typ att det är det räknas som. I alla fall man ser havet. Och så ser man en stad. Men här är vårt i alla fall. Okej, tillbaka in i huset. Vi skulle inte kolla ut det mer. Här är köket. Och köket är väl i princip klart. Alltså jag skulle kunna vara här och pilla med massa små detaljer. Och dekorationer och grejer och sånt. Men som sagt, jag har tröttnat på det här huset. Det här huset är tråkigt nu. Så nu behöver jag ett nytt hus. Jag brukar göra så här för att jag vill spara. Här ser ni att jag har lagt samma. Och så går jag ut ändå. Men det var inte alls samma. Vad har jag gjort? Jag vet inte vad jag håller på med. Okej. Jag höll på med det här huset för ett tag sedan. Till mitt försvar. Jag har haft det här länge och haft mitt kontor här. Men jag tänker att jag ska flytta det härifrån. På mitt andra konto, det som ni såg. Jag renoverade en hemsökt lägenhet tillsammans med Kenny och Olivia. Där flyttade jag ju mitt kontor till den lägenheten sen. Men här måste vi välja ett annat ställe att ha kontoret på. Så jag tänker jag ska visa er. Jag har satt den här stenen. Oj, vänta. Nu har jag byggt in genom fönstret med. I alla fall. Vi får hitta en bra mäklare som säljer det här åt oss. Jag brukar slänga saker överallt när jag håller på att renovera. Bara för att jag inte ska tappa bort just precis den sortens sten. Här har vi en liten toalett, eller badrumsrum, men alltså det är en toalett, det är ju ingen dusch eller någonting. Jag vet inte vad det är för musik här heller. Det här är alltså musiken i spel. Jag hoppas den inte är jättehög. Sådär. Så ser det ut där inne. Och här skulle jag göra ett kontor. Men det ville bara stå som room hela tiden. För att ibland så är det där. Oj vad fint. Ibland så är det där lite märkligt. För att det vill liksom inte registreras som en viss typ av rum. Men vi kan ju se om vi får den till ett kontor om vi... Jag vet inte. Det är vissa saker som måste finnas i för att det ska räknas. För jag tänker att vi ska sälja det här huset nu. Mitt gamla kontor till något annat. Jag ska sluta knäcka mina fingrar vid det. Förlåt. Jag gör det utan att tänka mig för. Så jag ber om ursäkt för det. Jag försöker sluta. Vi tar den här. Den är blommig och fin. Passar in i... Ah! Nej, ingenting ändå. Men vi har redan det. Alltså jag vet att man ska ha en matta. Man ska ha en bordslampa. Jag visste inte att du kunde öppna och stänga där. Okej, så lätt distraherat. Man ska ha lite förvaring. Och jag minns inte vad det var mer. Men om vi kollar på Office. Vad står det att vi kan ha där inne? Alltså den här musiken är jättetrippy. Vi tar en till stol och ställer här. Jag tänker det kan vara bra att ha en gäststol. Den är inte likadan som den första stolen. Men jag tänker att det här är liksom reservstolen. Nope, inte det. Storage då. Vi behöver mer. Kanske en bokhylla. Nej men nej. Inte det. Det är inte ett bibliotek. Det står där uppe. Ni ser att jag har en liten rund karta uppe i hörnet. Under där så står det vilken typ av rum det är. Där vill vi att det ska stå office. Men det vill inte stå office där. Och det här är något som har varit buggat ett bra tag. Även om man uppfyller kriterierna. Nu vet inte om jag har glömt något här. Men det är vissa gånger där jag verkligen har suttit och sökt på vad som behövs. Och det har ändå inte gått liksom.
Om vi tar en annan dator då? Nej. Alltså jag känner att det är typ inte värt att slösa pengar. Och, eller pengar och pengar. Alltså det är inte så att jag... Jag har ju hållit på med det här kontot ett bra tag. Så jag har ju byggt upp ganska mycket pengar. Eller byggt upp, va? Jobbat ihop mycket pengar. Så att det är inte så att jag behöver tänka på vad jag spenderar direkt. Det var ingen humble brag, utan det är faktiskt så det är. Men det känns ändå onödigt att lägga energi på något som ändå inte vill ändras. Det kan ha varit någonting jag missat, jag vet inte. Här under tänkte jag att här finns det en jättemysig liten... jättemysig läshörna. De där lamporna kom till spelet för inte jättelänge sedan. Och jag tycker de är gulliga. Jag vet inte. Jag gillar dem. Här har jag dumpat färg som jag har använt. Vill ni se övervåningen förresten? Här är en översikt av undervåningen. Jag tänker vi ska köpa lite växter och så också. För det vet jag att det tycker de om köparna. Här har jag gett dem lite frukt och grejer. Alltså hur mysigt. Så där skulle jag kanske inte förvara min frukt. Alltihopa blandat. Men ja. Men vi går upp. Här har jag ju hållit på med någonting. Det är så här, jag lämnar ett projekt och går till ett annat, så kommer jag tillbaka och bara, vad skedde i min hjärna under den här tiden som jag höll på med det här? Här har jag tydligen hållit på att sätta runt, men jag är ju klar med det. Varför har jag lämnat massa sten helt ärligt på golvet? Här har jag också lämnat sten. Vad är det som händer? Okej, vi börjar bara sälja all sten, eller vad ska vi säga? Stenplattor är det ju. Alltså det är ju klinkers kanske. Jag vet inte vad det här heter. Plattor säger vi. Jag tänker att här skulle vi kunna göra ett vardagsrum kanske. Jag vet inte vem som ska bo i det här huset. Jag vet inte riktigt vad jag hade för vision. För det brukar jag också. Alltså jag så här föreställer mig vem som skulle bo här. Jag tänker att det här är väl mer kanske ett... oj, stänger dörren på mig själv. Ett gästrum slash men litet typ kontorsaktigt med en, jag vet inte, ett litet hemmakontor med en gästsäng i. Jag vet inte hur jag ska göra här ute helt ärligt, för det känns liksom, jag tycker inte om det här bruna. Så jag vet inte, jag blev bara så här otaggad på, jag hade hellre velat ha det här typ i samma sten som huset kanske. Alltså samma tegel. Och jag vet inte vad jag ska göra med den här balkongen. Så jag lämnar den orörd tror jag faktiskt. Tror inte att jag får något extra om jag gör i ordning den. Så här en liten room tour. Här är en bänk där man kan sitta. Så ska man sitta så här och titta. Bara, oj, det där var inte meningen. Jag vet inte vad jag har varit och gjort med sensen på min datormus. Här kan man sitta och titta och sådär då. En liten gästsäng. En liten sittpuff. Alltså jag ska att jag förklarar saker för er som att ni inte ser vad det är. Här är en garderob. Där kan man ha saker. Och ja. Ja, ni ser ju. Nu är vi färdiga med det rummet. Här har jag ju som sagt inte gjort något än. Jag vet inte varför jag har dumpat färg här mitt. Jag kanske inte var färdig någonstans. Oj, här har jag bara påbörjat det här rummet. Får vi göra klart. Men det räknas ju ändå. Som ni ser under minimappen. Så räknas det här ändå som ett sovrum. Bara för att jag har bara ställt in en säng här. Jag hade ju tydligen någon vision för det här rummet. Men jag vet inte hur det gick med det sen. Men jag tänker att vi får fortsätta med den ställning jag hade börjat med. Vi behöver in lite lampor, lite växter. Här har vi en till stor balkong. Där har jag tydligen börjat lite grann och försökt följa temat med trädgården. Jag vet inte, det här såg väldigt, väldigt tråkigt ut. Men det är jag som har gjort det här. Men det, den låter vi också vara som den är, för att vi får inget extra för den, tror jag i alla fall. Här har vi en garderob och den har jag faktiskt inte gjort något med, utan den, jag har bytt dörren in hit och jag har lagt in nytt golv och jag har ändrat färgen på väggen tror jag. Men de här garderoberna stod här när jag köpte det här huset och jag lät dem vara kvar bara för att jag tänkte, men det, vi kan lika väl ha en garderob här. Badrummet tror jag att jag har gjort om. Vad sker här? Är den här smutsig? Det syns inget på kartan. Jag tror att den är sån. Varför har jag lagt in den här? Visst ser det ut som att någon har spilt något på den här mattan.
som att det har varit en vattenläcka härifrån. Ja, men här har jag ju börjat i alla fall. Jag tror inte jag är klar. För jag brukar hålla på med ganska mycket småpill, liksom så här, alltså små detaljer. Och det är inte så mycket, utan det känns som att jag bara slängt in lite grejer här och var. Men jag tror att det här får vara så, faktiskt. Som sagt, jag har liksom ingen vision för det här huset längre. Där är till en sån här spegel. Sängbord behöver vi. Så att jag vill bara göra mig av med det här huset nu. För nu äger jag ganska många hus, tror jag. Jag har inte ens tittat hur många hus jag äger. Så att vi behöver ju ett... Ja, vi ska göra klart det här och sen ska jag se hur många hus jag äger. För det är flera som jag har haft så här och bara, men jag kan sälja det här. Och så tänker jag, men jag kanske skulle visa dem först. Den här tror jag. Finns den i svart? Ja. Vad har vi haft för färg på resten av sakerna här inne? Ja, vi har silverfärgade handtag. Inte så kanske. Så där. Så. Jag vet att jag har nog tjatat om det flera gånger innan, men jag saknar verkligen ett rutnät i det här spelet, så som det finns i Sims. För att ibland, då ställer jag saker helt skevt och sen så bara, vad har jag gjort här? Jag kan inte ställa sängen närmare väggen. Det går med vissa, då kan man ställa så här helt slätt jämt med, längs med väggen, och andra går inte alls. Vi behöver kanske lite lampor. alltså jag vill typ ta den, men jag känner att jag kan inte ha såna överallt i hela huset. För att det är min så här, min senaste besatthet i det här spelet, är de där lamporna. Man kan ändra färgen på foten och så. Jag tycker de är jättefina. Vad har vi för stil ens i det här rummet? Alltså det känns som att hela huset är så, jag vet inte. Det känns liksom inte som någonting jag kommer att fortsätta med, för att nu har jag tröttat på det. Nu är det inte roligt längre och då vill jag bara ha något nytt. Jag brukar typ alltid använda de här. Jag försöker gå utanför det jag brukar använda, men samtidigt så vet jag inte. Alltså just stående lampor, eller bordslampor säger vi kanske i Sverige. Jag vet inte, eller i Sverige på svenska. Tycker jag att det är lite dåligt utbud av, och jag har inte hittat så många. Alltså här, om man klickar här, om man har laddat ner saker så hamnar det här. Men jag tycker inte att jag har hittat så många. Ja, ni ser ju, det var inte så jättemånga. Men nej, ingen av de här är någonting som jag tror att jag vill ha. Inte här i alla fall. Jag funderar på vad tråkigt att bara ta den där. Fast gör den typ så. Nej, alltså jag kan ju för sig ha en vägglampa, det går ju med. Men typ den här. Något som inte sticker ut så mycket. Men vitt och... För jag vill ha svart färg på den. Så. Oj, hallå, kan du... Så. Nu ska jag försöka hänga den här lika högt upp. Alltså, jag tycker att vi ger mig godkänt för den. Så, mysigt. Alltså, jag skulle kunna hålla på och fixa här i evigheter. Men som sagt, det här huset är tråkigt nu. För mig. Jag vill bara bli av med det och fortsätta med något annat. För att jag vet helt ärligt inte hur många jag äger. Det är många. Vi har någon matta eller någonting. Jag tänker att det kanske är lite kallt här. Jag vet inte vad det är för klimat... I halsflipper, det ser ut som att det är ganska somrigt just precis här. Finns den här? Den heter Yellow och jag bara, finns den i annan färg? Wow. Vi tar den här basic-mattan som jag använder till typ allt. För det känns som att det skulle kunna vara... Får vi plats med en XL-matta här inne? Jo, men det gör vi nog. Det känns som att det kan vara lite kallt här på golvet. Det här är också... Kan jag få... Tack. Fast jag vill nog inte ha den så långt in under sängen, kanske. Hallå? Ge mig mattan. Där, kanske. Och så lite växter.
Jag vill bara bli av med det här. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det nu. Förlåt huset, men alltså jag har tröttnat helt. Vi tar den, den blir bra. Och så slänger vi den i hörnet här så det blir lite så. Nu måste jag kolla så att jag inte har lämnat massa byggarbetsplats. Va? Byggarbetsplats saker nu. Mm. Byggmaterial och så. Det är det jag inte vill ha kvar. För där är det, just det. Jag får glömma att vi skulle göra ett vardagsrum här. Inget här ute som är lämnat. Nej. Alltså vad är det för pianohissmusik? Okej, vi gör det väldigt enkelt. Det vi behöver är typ en soffa, en tv, ett vardagsrumsbord. Jag tror typ att det räcker. Jag vet inte riktigt, men jag tänker att vi kollar. För jag vill att det ska stå att det är ett vardagsrum. Vi behöver nog en ganska stor tv den här vägen. Hallå? Oj, så. Tänk hur stor den största är om det här är medium. Tada! Ändå mysigt här. Tänk vad man skulle hata att sitta här och kolla på tv på dagen. Eller på eftermiddagen, precis innan solnedgången. Då känns det som att ljuset är som starkast. Tänk när... Vänta, var går solen ner? Jag måste kolla. Vad är klockan i mitt spel? Det här är mitt på dagen. Då borde den ju typ gå ner här borta. Ja, då borde det ligga rakt på tvn. Så att vi inte ser någonting. Men det är den som köper det här husets problem. Jag gillar att man säljer huset helt möblerat. Det är väl kanske inte så jättevanligt. Eller? Vi behöver en soffa. Vi tar... Alltså samtidigt som jag bara vill bli färdig så vill jag ju inte bara slänga dit vad som helst. Kan den här funka kanske? Oj, den är ju väldigt stor. Nej, den tar upp hela rummet. Det blir inte bra. Nu vet jag inte hur jag tänkte med... placeringen av tvn här, men det får duga. Vi tar den här kanske. Vill vi ens ha kuddar? Nej, nej, nej. Inte de där små heller, utan sådär bara. Men det här kan ändå funka. Alltså, visst, man får ju sitta ganska nära tvn, men så. Inte mitt bästa verk kanske, men jag känner att det kan funka ändå. Vi behöver ett vardags... Eller vad står det nu? Nej, det står bara rum fortfarande. Vi behöver ett bord. Och vad känner vi att de vill ha här? Vi tänker att vi ska försöka få in lite annat också. Det där var ju ganska litet. Jag tror att det skulle vara större. Jag skulle vilja ha ett sånt fast större och kanske lite avlångt. Vi tar det här. Ja, det var ju så... Allt man vill är ju att få plats med med sina snacks och sin dricka på bordet. Och jag tänker att det där, det löser sig om man har det. Ska vi kanske ha en liten växt i... Vi kan ta den vi hade innan. Var kan vi klämma in den på? Här, det ser väldigt tomt ut borta i det här hörnet. Lite naket. Vi har inga gardiner heller, men jag känner att om man bor så här nära... vattnet och så, då kanske man inte vill täcka för fönstren med gardiner. Jag vet inte, jag bara hittar på ursäkter för att inte behöva göra saker. Jag vill inte sätta dit gardiner. Och så tar vi en sån här, nu klättrar vi på glasbordet också, det håller säkert. Så, en liten växt där. Men jag tänker att det här är kanske bra att det är lite så här. Vänta, har jag... Vad... Den här väggen är inte målad. Jag såg den nu. Den är ju vit. Visst är den där? Har vi ingen taklampa här? Alltså kolla på den väggen. Och den väggen. Men det ser ändå... Jag vet inte vad det är för färg jag har använt heller. Så jag kan liksom inte... Och jag sålde med den som var... Nej, här har vi färg. Se, om det går att måla där uppe nu så har jag glömt att måla där. Wow, vad bra jag förklarar för dig. Det går inte att måla... måla på där man redan har målat med samma färg. Alltså jag skulle kunna måla över med en annan färg, men ni ser här är det ju redan målat med den färgen och då kan jag inte måla igen. Anledningen till att jag förklarar saker är att jag tänker att man kanske inte har spelat House Flipper och då kan jag förklara. Så. Vad fint. Jag hade tänkt, alltså hade jag inte hittat den där färgen nere då hade jag låtit att det var omålat här som en vilde.
Okej, vi hämtar lite mer. Jag vet att jag bara skulle kunna bära upp den här hit upp. Men jag känner att det här är lite mer av en utmaning. Varför har jag bara målat halva rummet? Vad har jag hållit på med här egentligen? Så. Vad fint. Men här har jag ju inte heller målat. Varför har jag varit... där? Alltså jag har ju... alltså förstår du, min tankegång har gått. Jag har alltså målat här, här och här. Och så bara, nej men nu räcker det. Och så har jag inte målat klart. Har jag målat i det här rummet? Nej. Men det är samma färg på alla väggar så att det får duga. Men jag känner att jag är typ ganska nöjd med övervåningen. Jag tycker att det är säljbart skick eller så. Alltså det är inte så jättedekorerat och så, men... Rummen som jag vill ska räknas som en viss typ av rum uppfyller de kraven. Vi har två sovrum på övervåningen. Vi har ett vardagsrum. Och... jag trodde jag hade målat konstigt, men det blir en skugga där. Vi har ett badrum och en garderob på övervåningen. Det här rummet är ju bråkigt och vill inte räknas som office. Så att det får vara som det är. Och vi behöver kanske lite mer växter. Men jag säljer faktiskt de här nu. Man får minuspoäng, eller vad man ska säga. Om man har kvar massa saker i huset när man säljer det. Alltså man har kvar färgbyttor och sånt där. Nu behöver jag egentligen bara ta mig till ett av mina andra hus. Vänta, vi ska ha en snabb koll i... Nu blev jag nojig så jag tar... Oh, alltså det är väldigt ljust här inne. Oh! En snabb koll i trädgården så att jag inte har glömt kvar någonting där. Jag vet inte om ni hör det i spelet, men det är syrsor. Och det är så mysigt. Jag bara längtar till sommaren så mycket. Alltså så här svala sommarkvällar. När det har varit riktigt varmt hela dagen och man känner att det börjar bli lite svalare framåt kvällen. Alltså jag tror att det kan vara bland det bästa jag vet. Alltså så här naturmässigt menar jag. Det där är mina fiskar också. Jag har flera, där är också fiskar och sen de jag visade där innan. Vi ska också delta i trädgårdstävlingen med den här. Jag tänker att de kan få min bil. Den ingår i köpet. Då får de betala riktigt bra. Hade jag velat fortsätta med det här huset så skulle jag liksom... ja, men sätta dit fler detaljer. Fylla det här med böcker. Och kanske så här keramikskålar. Och ja, men lite så här... ja, plotter. Och jag hade velat sätta dit mer lampor, en matta under det här bordet, lite växter, kanske gardiner eller, vad heter det då? Rullgardiner och persienner, alltså sådana saker. Men jag vill inte det, för det här huset är inte kul mer. Och då tar vi ett annat, alltså här är de jag äger 10 stycken hus. Så ni ser ju, det här tror jag är det som jag har hållit på att bygga ett hotell i. Alltså ni hör ju vad jag håller på med. Det är så konstiga saker. Men vi måste också byta till ett annat ställe. Här är ju den första hemsökta lägenheten jag köpte. Om ni har sett den videon. Det var ju en grej med ett ljus. Och jag tappade ju ljuset. Så jag kunde inte göra klart. Så jag fick göra det på den andra spelfilen eller så. Det här vet jag inte ens vad jag tänkte att jag ska göra med. Här är ett jättestort hus. Jag tror att jag har sagt att det där ska vara Olivias hus. Det här huset har jag bara tröttnat på för det är jättetråkigt. Jag kommer ingenstans med det, det är inte roligt alls. Det här är jättestort. Och det har jag hållit på med ett bra tag också. Det här är jättemysigt. Jag tror faktiskt att jag tar och flyttar... mitt kontor hit istället. För att det här är absolut inte renoverat. Jag är inte klar på långa vägar. Men jag tycker att det är så mysigt. Det ligger så mysigt. Jag gillar stilen på det. Man får liksom se potentialen. Och inte bara allt som behöver fixas. Det var så jag sa när vi köpte vårt hus i verkligheten. Båda våra hus. Vi har ägt två. Eller vi äger ett. Och vi hade ett innan. Så ja, ni ser här har jag ju hållit på att klippa gräset då.
Jag saknar att klippa gräset så mycket i verkligheten på vintern att jag måste göra det i House Flipper. Och det värsta är att jag typ inte ens skojar. Här har jag tydligen behövt en byggnadsställning till något. Det var ett tag sedan jag var här, tror jag. Jaha. Jag minns typ inte vad jag hållit på med. Man kan gå ner till vattnet. Ja, man kan tyvärr inte göra mer än så här. Men alltså, ni ser ju. Tänk vad mysigt. Det här blir som en ny upptäcktsfärd för mig också. För att jag minns inte vad jag håller på med. Jag minns inte vad jag gjorde i spelet för en månad sedan, 2 månader sedan. Det är som en helt ny värld för mig. Så sjukt lätt distraherad. Aha, okej. Okay. Det här är alltså vad jag hållit på med. Här är nog där jag insåg att man kan sätta spottar över. För det brukar jag göra överallt. Okej, okay, alltså ni ser ju att det har ju funnits en hörna som det har fokuserats på. Den här lampan är alltså den som satt i huset när jag köpte den, antar jag. Den här hörnan här har jag fokuserat på. Och bara den. Det har bara varit den som existerat. Sen resten är liksom med. Men här har det spenderats tid. Alltså allt det här är liksom saker jag satt dit. Jag vet inte varför jag är sån här. Men mysigt. Alltså tänk att sitta här. Och så ser man sina böcker. Och där kan man ställa sin lilla dricka. Sin kopp te. Och titta på sin blomma. Titta på sina tavlor. Och bara välja en bok och läsa. Och titta på växterna. Och kanske värma sig vid eldstaden här. Inte för att vi har något att sitta på. Men jag tänker att det kommer väl. Och köket har jag vad har jag gjort? Vad är det här? Vad är det här för psykopatbeteende? Varför har jag gjort så? Jag liksom... Va? Hörde ni att jag vred mitt huvud så... Aj, aggressivt för att jag blev förvånad att det knaka. Alltså här är ju en bänkyta så här. Alltså det här ser normalt ut ändå. Och så här är spisen. Och så här är en bänk. Och sen är det en diskmaskin. Och så är det en bänk till. Va? Vad har jag hållit på med? Det är väldigt oklart. Har jag ens gjort något i de här rummen? Ja, här har jag ju tydligen börjat. Jag har nog tänkt att det här ska vara ett badrum. Upp med persiennerna, in med ljuset. Ah! Älskar det här stenet, tänkte jag säga. Vad heter det? Inte kakel, tegel. Tegel var ordet jag sökte. Fast det här är nog sten. Jag vet inte. Strunt samma. Jag gillar det här golvet, men jag tyckte det bröt av bra till det här. Och fiskbensparkett, trots att Olivia inte tycker om det, så att hon får väl blunda om hon ska besöka mitt hus. Jag är inte bitter i verkligheten. Jag vet att det kanske kan låta så ibland. Men jag har inte den här lilla ringklockan som jag sagt att jag behöver för sarkasmen. Men här har jag ju gjort något. Alltså det här är ju jag som har gjort. Jag ser ju att det är jag som har gjort det här. För att ibland så sitter Olivia med min dator. Och sen så får den utföra så här. Man kan ju göra jobb i spelet som gör att man kan låsa upp nya hus. Och man kan få pengar och sådär. Och man kan lära sig nya skills. Men jag tror jag har gjort klart allt på det här kontot. Men alltså. Eller på den här spelfilen. Man kan olika sparade spel på samma. I samma spel liksom. Wow. Men jag ser ju att det här är ju jag som har gjort. Det här är ju liksom min stil eller så. Men jag har inget minne av att jag har gjort det här. Jag har ju suttit här och lagt dit de här kuddarna. Alltså ser ni att alla de här kuddarna, i alla fall, alltså när det kommer en blå outline. Jag har ju lagt dit dem separat. Jag har ju suttit här och gjort det här. Men jag har inget minne av det. Va? Varför är min hjärna så här? I alla fall, här var det ju mysigt. Vad är det här inne? Oj, här var det rosa. Det var nog någon som hade rosa som... Vad är det för lampa? Vad är det för gardin? Alltså, vad har skett här? Har jag varit i vaket tillstånd när jag har gjort det här? Jag känner att det är oklart. Huh. Ah, ja. För alltså det andra var liksom inget... Men det där... Ah, ja. Har jag gjort något här nere? Jag tänkte just det, vi ska... så. Vi ställer den i köket. Jag ska göra om köket, men vi ställer den där. Annars kommer jag ta bort den. Nu är det här vårt office liksom. Nu bor vi här. Har jag varit här nere och här igen? Men det har jag ju... Va? Va?
när skedde det här? Ibland undrar jag vad som försiggår. Jag har ju gjort en pool här. Jag måste fråga Olivia om hon minns det här. Och vi har gjort en tvättstuga med... Okej. Mysigt ändå. Här skulle jag kunna tänka mig att tvätta mina kläder. Och vi har lite växter och grejer. Det är mysigt. Oj, och vilket roligt ljud de gjorde. Hör ni det i videon? Wishu. Här har jag ju bara påbörjat saker. Varför har jag lagt en matta under glasväggen? Okej. Det är ganska fancy inrätt. Alltså med kristallkronor och grejer. Och marmorgolv. Och marmor i taket. Och spottar. Alltså det har ju absolut funnits en vision för det här. Det ser jag ju. Men när har det skett? Och ja. Okej. Jo, men det här kommer jag ihåg att jag höll på med. Vi gjorde en hemmabio. Alltså, tänk hur mysigt att ha ett sånt här rum hemma. Jag önskar typ att min källare var större. Så att vi hade kunnat göra... Men, vad ska man säga? En hemmabio i källaren. Men vår källare är bara... Vårt hus är liksom utbyggt på en sida. Och vi har bara källare under själva utbyggnaden, så vad kan den vara? Hela källaren är kanske på 30 kvadrat bara. Och där nere har vi våran luftvärmepump, tänkte jag säga. Det heter det inte. Värmepump. Precis. Och sen vattentank, alltså varmvatten, alltså lite sådana saker. Så att, och det är inte så mysigt där nere. Det är inte en läskig källare. Men jag skulle inte beskriva den som mysig. Men alltså, tänk att ha det här i sin källare. En hemmabio. Tänk vad mysigt. Jag tänker att man har alla sina snacks och allt här bakom. Jag har stått och staplat. Staplat heter det. Alltså kolorna, ser ni att de är separat? Det var kanske inte så mycket, men... Jag har hicka också. Det är jättejobbigt faktiskt. Alltså jag kan inte komma över hur roligt det gör dem. Wish. Men tänk vad mysigt att bara hänga här nere. Särskilt på vintern, tänker jag. Det måste vara så mysigt. Den här poolen känns... Vänta. Jag är ju dum i huvudet. Ser ni något konstigt med den här poolen? Varför är den blomma där nere? Det var inte det här. Men alltså... Trappen är ju här. Hur ska vi... Vi får ju typ hoppa upp och sen så får vi klättra längs med kanten här och klättra förbi monsteran på golvet. Ja. Det är tanken som räknas. Det finns en steg i alla fall. Men ja, vi stänger där. Så här är vårt nya kontor. Här bor vi nu. Men då ska vi gå och sälja det här andra huset som vi hade som kontor innan. Och det var... Det här, tror jag. Här kan vi också se lite hur det såg ut när jag köpte det. Jag tror att det är det här. Jo, men det måste det vara. Det ser ut som att det är samma layout liksom på rummen. Så här såg det ut innan. Trädgården var ju katastrof. Massa nässlor och sånt här. Det har brunnit i huset. Och fönstren är trasiga. Alltså det är bara jättekaos här. Det är fullt med skrot och skräp. Trasiga brända möbler. Ja, jag tror att vi kanske får se före och efterbilder när vi kommer så pass långt att vi har sålt. Här ser ni ju hur det såg ut. Nu ska vi se om vi kan sälja det här med vinst. För jag har ju försökt nu att samla ihop så mycket... Min hals vill låta som en murlock. Jag har försökt att samla ihop eller spara ihop, jobba ihop så mycket pengar som möjligt. Så jag har ju 4 miljoner vad det nu är för valuta, dollar tror jag. Jag brukar bara kalla dem för pengar, vilket låter jättekonstigt. Jag brukar säga att jag har 4 miljoner pengar nu i halsflipper. Jag har försökt samla ihop så mycket pengar och jobba ihop pengar för att kunna
köpa precis vad jag vill i när det kommer Farm DLC-grejen, när den nu kommer. Men jag lovar, vi kommer att spela det. Så jag kommer att visa er. Jag kommer antagligen sitta en liten stund själv först och testa, och sen så, ja. För det brukar oftast vara så att man måste genomföra ett arbete först innan man kan köpa huset eller så. Och det kanske inte är jättekul att titta på. Men i alla fall, här är vårt hus. Vi tog en rundtur innan för att kolla. Det här är alltså där mitt kontor var innan. Så nu ska vi först anmäla vårt hus här i trädgårdstävlingen. Och då ska vi här i den japanska. Nu ska vi se. Oj! Vad fick jag? Jag fick en prestation. Ja, vi ökade husets värde med 50%. Och vi fick... Oj, titta! Full pott, va? Då så, då säljer vi vårt hus nu, för att jag är ju färdig här. Oj, 12 timmar och 20 minuter. Det är ganska lång tid att sitta och traggla med samma hus. Wow. 11 rum. Nej, det kan inte vara 11 rum i huset nu. Eller jo, kanske. Ah, ja, vi säljer det i alla fall. Nu ska vi se. Se vad han vill ha. Vad han vill ha. Men det är bara män som vill ha vårt hus. Varför? Ja, ah, där är en familj. Och en man. Och en familj. Och en kvinna. Antar jag. Jag vet inte. Jag bara antar människors könsidentitet. Okej. Okay. Varför... Vad var det för fel på sängen jag valde? Varför kan det inte bli några fler barn med den sängen? Ni har massor av plats. Alltså, de vill ha ett rum som... det heter fem... Nej? Jo. Family room, tror jag. Det är typ som ett vardagsrum, fast man ska inkludera... en tavla och någon leksak. Alltså, det finns en massa olika saker, va? Saker som behöver finnas i rummet för att det ska räknas som en viss typ av rum. Men de är jättegriniga. Alltså, jag förstår inte riktigt det här. Alltså, att det finns hyllor. Men jag antar att man bara köper husen möblerade i det här spelet. I den här världen. Men alltså, de vill ha en stor familj. Det finns ju bara 2 sovrum på övervåningen. Ett litet rum på bottenplan. Där det jag sa att jag ville ha ett kontor. Men det vill inte räknas som ett kontor. Jag orkar inte bråka med det. Och det är pyttelite. Ska de ha sina barn där inne? Eller så får barnet så här, typ sova i hallen. Bara, här är ditt rum. Men okej, okay, vi kan... Vi vill inte ta för mycket för att... Men jag tänker att 2000 mer kan de betala i alla fall. För att jag har faktiskt lagt tid på att plantera växter här. Mm. Det hoppas jag. Hur mycket gick jag... Ja, jag gick ganska mycket plus här, som ni ser. Så nu ska vi se om vi kan få se hur det såg ut innan. Jag vet inte varför det står lägenhet. Oj. Okej. Vi hamnar i hyllan. Jag har gjort om ganska mycket ändå. Skulle jag nog ändå säga. Oj, vad fint. Sådär, ja. Vad tycker ni om det här upplägget? Är det kul att se hus som jag har börjat med och sen övergett när jag har tröttnat på dem? Och få en liten genomgång eller så här och se när jag säljer dem, eller är det jättetråkigt? Vill ni bara se så här utmaningar som är handsläpp, eller vad vill ni se? Ni får jättegärna berätta. För jag tycker det här, alltså jag tycker det här är mysigt att göra, men om det inte är någon som tycker det är roligt att titta på, då kan jag ju lika väl sitta och göra det för mig själv utan att göra en video liksom. Och det är inte så jag menar, att jag tänker inte göra någon video om jag inte får många views på den. Det är inte det handlar om. Men om ni vill se något helt annat med houseflipper, för jag vet att många tycker att det är mysigt med houseflipper, då känns det ju som att det är mer
värt för mig att göra dem. Men i alla fall, vi har alltså sålt huset där vi hade vårt kontor. Och vi har flyttat kontoret till ett annat hus som jag ska göra klart någon gång när jag får känsla för det. Jag har ju varit vild här lite här och var i det här huset och pillat och fixat och gjort i ordning. Och sen har jag glömt bort det för att det var något annat som var roligare för stunden. Precis som vanligt med allt i mitt liv. Så ja, jag tackar er för vi kan sätta oss i löshörnan här. Så säger jag tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!